får man få det. Det kan bli roligt. Det är inte mina favoritgrejer. Och två anledningar. Ett, det är sjukt bra. Ja, det måste köras av igen. Annars tar det ett kort. Det är ännu värre än kyrket. Det kan ju bli riktigt. Om det är det. Ja, det är sannolikt. Det kan finnas någon av alla. Det är kyrket. Ja. Thank you.